Välkommen till Östersund den 22 december. Klockan är 20.13 och det är 2 plusgrader. Det är lika bra att slänga skidorna på marken här då, så kan vi pröva de här. I december, dagarna innan julafton, så låt oss gå. Safety first. Jag vill nämna det att precis när vi bestämde oss för att filma den här grejen, att det är 2 plusgrader och det är varmt och fint i Östersund, så kommer det här. Det började snöa. Så lite svårt är det att åka rullskidor, men det funkar i vinterstaden Östersund.